Sen är jag kollar alltid bakom dörren först. Kan vi skugga. Är jag flint? Har jag inget hår på huvudet? Fan, jag har ju spelat en kvart nu. Nej, en stund. Är det en kvart? Jag vet inte. Men jag har inte dött i alla fall. F. Nej, för... Helvete, nu får jag... Vad fan! Hallå? The dead man's name was Charles Habegger. I remember him. But are the memories mine or hers? It makes no difference. He deserved to die. They all deserve to die. Varför har du blod på dig? Du har hela kroppen. Ditt röv. Bla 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 bla. Det är kul att välta saker. Jo, nej, men som... jag vet inte. Tyckte inte om den stolen. Som sagt, kommer att se senare om jag kan förstå texten. Nu kör jag liksom ett par avsnitt i ett streck här just nu, men... så att, heter det. Jag kommer inte... hinna förstå den nu, men... Se något, jag borde väl fan ha blod i hela huvudet efter den jävla smällen. För helvete. Vad händer nu? Inte tandläkaren igen, jag vill inte vara hos tandläkaren. Titta, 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 tandläkaren är ondskefull. Vad sa han? Meet her pussy, sa han det? Vad händer? I don't think I like you anymore. These men are from Fear. They're special attachments to our unit for the duration of this op. They will be on point. Their mission is to assess the nature of the threat. Our job is to keep them alive. Do not engage the enemy. Remember that we are not dealing with ordinary bad guys. Team 1 will move in from the southwest. Team 2 will approach from the north. Once our recon is complete, we'll rendezvous and wait for further orders. Sir, yes, sir! Okay, let's saddle up. Yes! Saddle up. Yeehaw! Dum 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 dum. Okej, okay, då måste jag in och ställa in det också. Varför gör han så egentligen? Men vad fan, borde de inte ha någon jävla grundinställning, tycker jag. Vilken ful båt! Den är ondskefull. Okej, okay, options för att garanterat så skulle jag väl skjuta eller så nu. Controls, configure. Såna här skiter jag i. Vad bläddrar jag ner? Det går inte ens att bläddra ner. Toggle walk. Crouch. Det finns ju inte här bara den här jävla skjutsaken. Jag kan inte trycka mus ner för att inröra helvete. Ah, vänta. Fanns fler. Throw grenade. Oh, coolt. Granater. Jag vet inte, vad fan lägger man en sån på? Säta. Aha. Nej. Fan ska jag lägga den? Vad fan ska jag zooma in för helvete? Tab. Nej, men vad fan? Mellan mus. Oh.
Tack för den. Kör vi en stund till. Jaha, jag så har ju ingen som varför. Jag trodde att jag skulle typ punga tjoff sak. Sluta, jag blir yr. Search area for signs of enemy soldiers. Oops. Sorry. Nej! Spelet tänkte sig. Oh, du släppte igen. så ska vi leta efter något ställe att öppna gatan på. Vi ska öppna gatan. Är det här en kind? Nej, jag vet inte. Eller en dörr heter det kanske. No, I didn't. Käft! För helvete. Ja, nu hittar jag den. Och sen... Se! Böjer dig i jävla fingrar. Jag hatar att mina fingrar är dåliga på att böja sig. Oh. Men vänta nu här, vänta nu här. Jag skjuter inifrån. Och glaset träffas med hög hastighet från denna sidan. Med andra ord så borde ju glaset splittras utåt. Så jävla dåligt. Press F to pick up. Yes. Oh, helvete, vad hände? Men det är fan en dörr där jag vill upp till det. Ja. Jävla transit. Ja, men självklart visste jag att det var en sån där. Oh no. Oh, okay, that's nice. Jag ska rejoin. Alltså det skulle ju vara något... Vad gör ni? Sluta! Det skulle ju vara något skräckspel här, sa de. Men... än så länge så har jag inte haft användning av mina blöd. Oh my. Hon är ju för fan ascool. Blablabla. Hon är ju för fan skitcool. Nej, jag ska bara precis springa nu. Vad är det som låter? Ah, jag har till sönder och huvud och han dog inte. Vad fan pågår här inne egentligen? Nej! Helvete, varför... Hur är he... Hur i helvete skulle jag... Woohoo! Golly ho, man! Golly ho! Hur fan skulle du kunna veta att de var typ... fiender? Jag trodde fan jag hade en massa... fan, jag vill ringa min mamma. Jag vill ringa min mamma och säga mamma, om jag inte kommer hem imorgon, mamma. Säger du så, mamma? Att jag är... Ah!
Så mamma, är det så att mamma, att jag inte riktigt, jag tycker inte riktigt om det här, mamma. Det händer saker till mamma, de tycker inte om mig här. Vad är detta? Mamma, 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 mamma. Alltså jag vet inte vad jag kan ta sönder och inte ta sönder än, så att ja. Kamma, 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 kamelien. Oh, hur gammal är jag inte ny när jag sjunger på den låten? You come and go, you come and go. Love will be less easier if your colors were like my dream. Red golden dreams. Red golden dreams. Någonting, någonting. Sen går det någonting. Står ju upp nu. Ja. Oh, fuckalicious. Checkpoint. Oh, how nice with a checkpoint and a point of check. Ja, här sitter jag och väntar. Oh no. Okej, så att nu chansar jag på att alla är fiender. Jag hoppas att jag inte skjuter ihjäl. Jaha, det var jag som kanske... Fan! Helvete, råkar jag byta vapen eller jag bara typ... NEJ! NEJ! Jag letade efter mina skott och sådant. Fuck! Ni ser inte mig! Men det var ju hur många som helst ju! Ah. Ah, da. Om ni undrar varför jag sköt på trummor... Om ni undrar varför jag sköt på tunnorna så är det för att jag hoppades att de skulle explodera. Det har absolut ingenting med PewDiePie att göra med... Jag tror det är en som lever fortfarande. Med tunn hat. Jag har fått han. Jag vet inte varför, men det känns som att här är... En anledning att gå hit. Vad är det? E? Nej! Nej! F! Helvete. Oh, det här kommer gå åt helvete med tanke på alla nya knappar. Kan de inte ha något jävla standard i de här spelen på liksom vilka knappar de ska använda, vilka de inte ska använda? Ah! Helvetika! Det är ingen svordom, det är typsnitt. Helvetika! Jag blev lurad att spela Fear och tydligen ska det komma en jävla massa monster. Men ändå har jag inte behövt döda så mycket. Men kanske har jag det just nu när ni ser detta klippet. Och nej, jävlar. Där höll det på att gå åt helvete kan jag säga.